och välkommen till gastronomiköket här på Högskolan Kristianstad. Johanna Gerbers heter jag och jag ska försöka inspirera er till att våga prova att baka en spännande och ny annorlunda kaka. Det är kommit ur ett spännande forskningsprojekt som jag har haft här på högskolan som jag har varit delaktig i. Där vi har tittat på insekter som en kulinarisk delikatess. Där vi har tittat både på hållbarhetsperspektiv, nutritionella värden men framförallt att den ska vara smakfull. Så häng med här så ska jag försöka inspirera till att vi ska baka en bonkaka. Här är ingredienserna som vi har till kakan. Främst så är det mjölmask i det här fallet. Vi har mandel, det är smör, råsocker, vetemjöl, syrsmjöl, alltså torkad syrsa som är malet till ett mjöl, bikarbonat och sirap. Då börjar vi med att hacka mjölmasken och sötmandeln i mindre bitar. Så nu när vi har hackat mandeln och hackat mjölmasken lite grovt så kan vi fortsätta med degen. Och då tar vi fram en bunke och så tar vi och blandar vårat vetemjöl tillsammans med syrsmjölet, bikarbonatet och sockret. Så kan vi blanda så att bikarbonatet blandar sig bra i mjölblandningarna. Så, och sen tillsätter vi våran mandel. Och våran härliga mjölmask. Fortsätter med sirap. Och smöret som gärna kan vara rumstempererat eller om ni vill så kan man skära det i små tärningar så är det lättare att bearbeta in det i degen. Och så försöker vi blanda med slev eller så kan man ha med rena fingrar nypa ihop degen till en bra deg. Är du nyfiken på att prova en annorlunda ingrediens såsom insekter så kan ju en bonkaka i det här fallet vara en bra start att börja på. Att öka näringsintensiteten i kakan med lite mer proteiner och ett gott och njutbart sätt att göra sin premiär som insektsprovsmakare. Insekterna kan bidra både med högre halt av proteiner men också mycket mineraler och även fleromättade fetter. Så när ni har fått ihop det till en smidig och fin deg så delar den gärna på 2 och så rullar den till lite längder ungefär 1 till 2 centimeter i diameter. Och sen så tar ni lite plastfilm. Och rullar in den och så låter den vila i kylskåpet så att den blir kall ungefär 20-30 minuter. Så det är lättare att skära den sen inför gräddningen. Så efter 20 minuter, en halvtimme så är den kall nog så att smöret har stelnat lite så den är lite lättare att skära. Så kan vi ta ut den ur kylskåpet. Ugnen har jag satt på 175 grader och jag har också tagit fram en plåt med bakplåtspapper på. Den delar jag ungefär 2 cm eller vad kan det vara, 2-3 cm tjocka kakor. Så, och så fördelar jag ut dem på plåten. Då är de redo för ugnen. Så, då har de här varit i ugnen ungefär 7-8 minuter tills de har blivit gyllene och lite knapriga. Jag hoppas att ni vågar prova de här bonkakorna och att de ska smaka.